styra. Du tog upp din tröja. Oj, vad fan. Svänga. Ska vi ta upp din tröja? Låt vara nere. Han blir flyttad benen där. Vad ska jag göra där? Okej, vi får backa här. Vad fan? Hoppa av och lasta på tröjan. Lasta på den. Jag ska se hur man gör här. Kan du stanna här? Du kan den om du sitter still. Nej. Ja, men om du sitter där kan inte jag styra. Du sitter ju på ratten. Du tappar tröjan. Va? Jag vet. Vi tar en av mina skor istället. Svinga! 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 Så ska vi ta en av mina skor här. Så lyft upp den. Till de som har dem. Dina ben är ju väl. Vi ska fast handduken. Okej, nu är det bra för jag är faktiskt trött av detta. Ska du göra det? Sätt benen på pedalerna. Där. Så du trampa. Och så fram. Fram. Oj, och bak. Oj, vi har burnat lite här. Det är nog för att jag var för tung för. Ja, det är hjulen som har ett märke där. Du får göra så här så du kan svänga lite. Jag vill lättare om du har på den. Lite.